Ah, den är på. Den är på. Så ska vi fixa den här. Sådär, nu är den på. Hej då bara! Det är Sverige. Kommer jag känna Nisse Kjellis julgren 2019. Lycka till igen. Idag ska vi öppna lucka nummer 12. Idag torsdag. Oh my god, det är fredag 13. Ja, det skiter vi. Imorgon är det fredag 13. Oj, oj, oj. Skiter man. Nummer 12. Lucka nummer 12 på den här. Lucka nummer 12, vad har vi lucka nummer 12? Vad har vi lucka nummer 12 då? Har ni hittat hållaren? Har ni hittat hållaren annars här? Var? Någon så här. Ja, där ja, där! Där är hållaren! Lucka nummer 12. Oj, vad har vi här? En plåtburk. En plåtburk. This is everything. NYX Professional Makeup. Lip Loving Balm. Åh, läppbalsam. Oj, oj, oj. Kolla fina läppar. Oj. Söta läppar här också. På burken. Oj, oj, vilken fin burk. Vilken fin burk med läppar. Läppbalsam. Och jag håller på att lämna ner. Vilket jag har. Den är fast. Fast tejpad. Luktar säkert så gott. Öppna den här då. Ah, läppbalsam. Läppbalsam. Lip Loving Balm. Åh, oh, det är så gott. Det är nämligen gott att lukta. Nice. Det var lucka nummer 12. Nästa kalender. Jag ska inte visa baksidan här. Här har vi den här kalendern här. Kommer den här kalendern. Essence. Make your own advent calendar. Nice. 12 år. Det var 20. Det var 20. Det var 15 år. Här är 12 år. 12 år som jag redan har åkt upp så här. Som jag redan har åkt upp för länge sedan. Så här fast igen. Tolvan här. Tolvan. Bronzing powder. Essence Luminous Matte Bronzing Powder Lighter Skin. Och kolla vilken fin dag. Och kolla vilken sak jag fick. Jag fick lucka nummer 12. Vilken fin sak jag fick lucka nummer 12. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. Här kommer den öppna. Kan jag dofta på den? Kanske var det. Jo. Ta den ut. Bronzing powder. Nytt smink luktar så gott. Doftar så gott. Ah. Älskar nytt smink. Älskar nytt smink. Alltså, det doftar så gott. Älskar nytt smink.
Det var dagens lucka. Dagens lucka nummer 12. Får se vad det blir imorgon. Fredag 13. Återsök. Det får vi se imorgon vad som händer. Med kajlarna. Det går så att gå sönder. Det var i alla fall lucka nummer 12.